Hej, hej! Det här är en film om substantiv bestämd form plural. Bestämd form, det använder du när den som lyssnar vet vad du pratar om eller vilka saker du pratar om. Och om du kan pluralformen av substantiv så är det här enkelt. Vi börjar med att titta på n-orden. De som slutar på or, ar eller r till exempel. För att göra bestämd form så lägger du till na. Till exempel en klocka, två klockor. Klockorna är fina eller någonting. Eller de som slutar på ar. Till exempel en pojke, två pojkar. Pojkarna, bestämd form. Eller de som slutar på er. Till exempel telefon. En telefon, många telefoner. Och telefonerna blir bestämd form. Om vi tittar på ett-orden istället så har vi de som slutar på en i plural. Till exempel ett äpple, två äpplen. Och för att göra bestämd form så lägger man till a, äpplena. Och de slutar också på na, precis som en-orden. Sen har vi de som heter samma sak i singular och plural. Till exempel ett hus, fem hus. Och för att göra bestämd form så lägger du till en, en, husen. Här har du några exempel. Klockorna, pojkarna, telefonerna, äpplena, ansiktena, barnen, husen. Så att bestämd form av plural slutar ofta på na, helt enkelt. Det är bara de ett-orden som heter samma sak i singular och plural, alltså de som slutar på konsonant som får en. Det är bara de som är lite speciella. Det var inte så svårt, eller hur?